Nej, förlåt mig. Vi har chefredaktör Thomas Possling här, tidningen Four Wheel Drive. Och affärsmannen och före detta åkeriägaren Roger Pettersson. Roger, vad betyder det här för dig? Ja, jag tycker det här är en hemsk förstörning av svenska skattemedel. Och vad man då egentligen skulle vilja veta och få ett klart besked på, och jag tror att det vill nå hela svenska folket, att vem har hittat på detta och vem står ansvarig för det här, den här skrotningen som pågår för miljontals kronor. Och att jag tror, som sagt, svenska folket är väldigt intresserade av det. Okej, Åke får svara på det. Han kommer från Högkvarteret. Ja, den som är ansvarig, det är naturligtvis ytterst överbefälhavaren för den verksamhet som bedrivs inom Försvarsmakten. Det är min uppgift att inom Försvarsmakten sköta samordningen av den här operationen. Exakt hur mycket är det som ska förstöras? Ja, det är lite svårt att uttrycka det, men det är några hundra, det är några hundra fordon av den här typen vi har sett. Plus en jäkla massa andra maskiner, motorsågar, bandvagnar, jordfräsar, allt möjligt sånt där. Det är väldigt mycket grejer. Nu tror jag vi måste sortera ut några felaktigheter i det här. Alltså, vi har ju sett till exempel i det här inslaget rader av traktorer till exempel. Vi har bestämmelser som i sig grundas på miljöorsaker naturligtvis. Men vi har också möjlighet att göra avsteg ifrån de besluten. Så att om någon av våra lokala chefer ute i organisationen finner att det här har ett substantiellt värde. Då menar jag substantiellt. Man kan göra. Här står det. Det här pappret kommer från er, va? Alla arbetsmaskiner och motorredskap, tvåtaktsmotorer till och med 85, dieseldrivna standardfordon och så vidare, bensindrivna standardfordon utan katalysatorer. Ska jag räkna upp alla maskiner här? Jag tycker du ska läsa stycket under också, där det står att om det här har ett substantiellt värde så kan vi göra undantag. Okej. Jag har en lista över det som har sålts också och givits bort. Här har vi, alltså ni har skänkt bort 300 bandvagnar till Svenska Kraftnät. Är det, hur påverkar det växthuseffekten? De bandvagnar som vi talar om då, det är bandvagnar av ett modernt slag och inte av det slag som vi har sett i de här inslagen. Ja, trevligt. Då blir det inte varmare än vi har den här hösten. Men orsaken till det vi håller på med, det är ju att vi bedriver ett långsiktigt miljöarbete inom Försvarsmakten. Vi är alltså, försöker vara en av de myndigheter som på ett seriöst sätt tar hand om det här. Det vi talar om här, det är 35-40 år gamla fordon. De släpper ut avgaser ungefär 10 gånger så mycket som ett modernt terrängfordon. En del av de här, det finns ungefär redan nu så finns det ungefär 2-3 tusen fordon, så gamla militärfordon i Sverige. Det är alltså inte så att det inte finns en marknad för sånt här. Den som vill skaffa sig ett sånt här fordon, han kan göra det. Vi vill bara inte späda på det här. Hälften av dem, de står på lantgårdar, de står i skogsbackar och sånt här. Efter några år utav de här fordonen som inte används så kommer alltså bränsletankarna att börja läcka. De läcker olja under. Vi har batterier som fryser sönder och läcker blyfosfat. Jag vet hur det kan se ut. Man utgår ifrån att de som köper inte bryr sig om och vårdar dem. Thomas, som är chefredaktör för Four Wheel Drive. Ett argument också från försvarsministern idag var att man kan inte lämna över material, som han sa, till folk som inte kan sköta dem. Hur är det med det? Ja, svensk offroad och terrängfordonshobby sköter ju sina bilar exemplariskt väl. De bilar som vi hittills har fått köpa från försvaret har ju varit ren skrot. De har vi renoverat upp och gjort fina bilar. Det är försvaret som inte har skött dem alltså? Det skulle man kunna säga. När nu 500 fräscha valpar ska ut så väljer man att tugga sönder dem istället för att sälja dem. Jag protesterar lite grann mot det slöseriet med pengar som det blir. Jag har den största respekt för miljöaspekten. Självklart ska vi så att säga smutsa ner så lite som möjligt. Men om försvaret vill ha någon typ av trovärdighet i sitt miljöarbete så måste de vara konsekventa. Konsekvensen finns inte när man vill minska effekt av buller. Man vill minska utsläpp av bly. Och samtidigt skänker man då 15 miljoner 9 mm patroner till polisen. Frågan är vad de ska skjuta. Anna, får du ta er en miljöaspekt. Anna är ordförande i Fältbiologerna. Du står enig med militären. De har ju skitat ner något fruktansvärt. Det måste vara första gången. Det känns skönt att vi kan ha en koalition. Men jag tycker det är skithäftigt att man kan se att de miljömål som regeringen har antagit, 15 stycken, faktiskt där ambitionen är att det ska genomsyra hela svenska samhället, har kommit till även försvaret. Det tycker jag är en sak som faktiskt
är häftig. Sen vill jag komma till en annan sak som är att visst, det är skitbra att försvaret gör det här grejen. Men fortfarande så har vi den stora problemet kvar med växthuseffekten, och det är massbilismen. Och den kommer vi tyvärr inte åt genom försvarets nej, okej, okay, men den orkar vi inte med just nu. Den tar vi en annan kväll. Ett skäl till det här, det hänvisar försvarsministern till också, det var ju det att det var kostsamt att sälja grejerna. Vi fick ett papper för information från högkvarteret, som ni säger idag, att under perioden 99, alltså 1999 till dags dato, så har det sålts, det här ger de som ett exempel, för 47 miljoner kronor, och det har kostat 23 miljoner kronor att sälja det. Vi behöver inte gå i detalj på vad det här är, men de proportionerna är väl förskräckliga, är de inte det? Ja, är problemet att vi säljer nu eller att vi inte säljer? Jag förstår inte. Nej, men det här är det som har sålts. Och vad jag menar är att om det är så att man har någonting som är värt 47 miljoner och det kostar 23 miljoner att sälja det, då är det klart att det är lätt att hänvisa till miljöskäl och köra till skroten för att slippa besväret med att sälja det. Man tjänar ju ingenting på det, och det kostar en jävla massa att hålla de här grejerna i underhåll. Ja, det är alltså så att det är inte helt lätt att sälja saker. Alltså det kräver sin, så att säga, tribut i fråga om förberedelser. Det ska ordnas med försäljningar, det ska skötas anbud, grejerna ska flyttas och göras attraktiva. Roger, en sån dessutom som har sålt? Ja, jag måste ju säga det att jag vet inte om jag håller med dig, men här får du stå för. Men i Norrbotten har vi haft ett duktigt gäng och ända uppifrån Östersund. De har varit tre och ibland har de varit fyra man som har sålt för 80 miljoner ungefär på en 3-4 år. Så att nu måste man ju ha fått in lite pengar, och jag menar, nu pratar de hela tiden och försöker få in pengar här och där till sjukvård och offentliga sektorn, gnälls ju varje dag. Men då verkar ju finnas hur mycket pengar som helst. Man kör snöskotrar från Kiruna till Bråvalla som är kanske inte värt mer än 3-5 tusen kronor. Det vore bättre om de hade en auktion och sålde dem där än att kosta på en transport på 30 000. Då tänker man aldrig på miljön. 30 000 för att köra några snöskotrar. Två kortisar från er. Ja, 500 valpar säljer man för 10 000 kronor styck med ett telefonsamtal. Man får in 5 miljoner kronor. Okej, Anna får sista ordet för att hon är tjej här. Ja, det var väl dummast jag hört. Men... Nej, det är normal artighet. Va? Du är i alla fall i minoritet runt det här gubbbordet. Varsågod. Ja, då säger jag, pengar har inget värde i jämförelse med andra värden i det här samhället. Nej, fast det, vänta Roger, vi har inte tid med mer. De ska börja med en annan. Nu, så jag säger bara för egen del, det är sorgligt med så här fina maskiner som bara fragmenteras. Det finns ju folk som kan sköta dem. Tragiskt, ja. Ja, vi går vidare. Tack för att ni kom hit. Ja, om en stund i folkhemmet. Låga löner, stress, tunga lyft och obekväma arbetstider. Den nya tidens tjänstefolk hittar du i IT-branschen.